Yo, what's up? Idag är det lördag och jag är på Möllan nu. Ska köra lite amma med. Kolla. What's up? Min bror Leo. Så det blir amma, det blir mitt upplägg idag. 4 övningar. Ni kommer att få se det här på videon. Vad är ni mitt där? What's up, grabbar? Okej, vi kör. Ganska ny tröja. Passar ganska perfekt. Eller? Så, shit. Jävla speglar. Okej, så... jag har inte vilat nu på 7 veckor. Jag har kört 7 dagar i rad nu. Är du med? Så imorgon ska jag ta vilodag. Men idag... jag vill anpassa mig Leo. Så, häng med. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let them know you are flying up and above. Wish on a star. Time to show them who's in charge. Shoot, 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 shoot.
moving too far. Too far, too far. Stop, Leo. We can't be gone, eh?